Mer än 25 000 gasuttag finns i de gassystem loken förvaltar. Tekniken som ser till att vården får den gas som är livsviktig. Här kommer jag in. Civilingenjör, specialist medicinska gaser. Det finns många olika medicinska gaser. Många är läkemedelsklassade och används till flera olika behandlingar. På sjukhusen finns det rörledningssystem som ser till att gasen går till de vårdlokaler där gas behövs. I rätt tid och i rätt mängd. Andningsoxygen är den viktigaste medicinska gasen. Den används till flera olika behandlingar. Narkoser, intensivvård, neonatalvård, andningsbesvär, akutsjukvård. Lustgas används för smärtlindring. År 1886 upptäckte man att blandar man lustgas med andningsoxygen och eter så kan man hålla en patient sövd. Då började man med långa operationer. Andningsluft används i inhalation och respiratorbehandling. Gasanläggningar ställer höga krav på säkerhet och redundans. Jobbet förutsätter att jag är strukturerad och noggrann samtidigt som jag är kritisk till det jag gör. Strävar efter enkelhet, tydlighet och säkerhet. I min roll som teknikspecialist så ska jag stödja kollegor på byggprojektledning och fastighetsförvaltning. I byggprojekt tillsammans med andra expertkompetenser så tar vi fram specifikationer som möter vårdens behov och det ska förstås vara till rätt kvalitet och rätt ekonomi. Fastighetsförvaltningen jobbar jag strategiskt med omvärldsbevakning och stödja organisationen. I min specialistroll har jag många kontakter. Jag har kontakt med brukare, myndigheter, leverantörer. Jag deltar i arbetet med de stora utbyggnaderna som gjorts i länet senaste tid och även mindre, högt speciella och unika projekt. Jag stöttar konsulter och entreprenörer med att vägleda dem om de speciella krav som gäller i vårdfastigheter. Locums fokus på egen kompetens gör oss unika i fastighetsbranschen. Och det ger mig möjlighet att jobba helt och fullt med det jag brinner för.